Då önskar jag alla hjärtligt välkomna till webbinariet Mjuka insikter, hård data för en bättre kundupplevelse. Och vi har bjudit in dels min kollega Karin Nybacka som har jobbat i ett projekt med Elefant. Och sen Daniel och Edin att dela sina erfarenheter om just kvantitativa och kvalitativa insikter. Och lite kort om Expedition Mondial, för er som inte känner till oss. Vi är en tjänstedesignbyrå. Vi jobbar med designmetodik kan man säga, för att hjälpa organisationer att både förstå komplexa utmaningar och mappa upp det här. Och försöka få samsyn, vad är det som är problemet egentligen. Och också att bjuda in olika aktörer att komma på lösningar. Hur ska vi gemensamt möta de här utmaningarna och hur kan vi göra för att skapa bättre system, bättre tjänster, bättre samhällen eller bättre funktioner. Och lite kort om våra uppdragsgivare. Vi jobbar ganska mycket inom offentlig sektor, myndigheter, verk, kommuner, men också inom privat sektor med privata företag som IKEA till exempel och Ericsson har jobbat ganska mycket med. Då tänkte jag att jag ska lämna över till våra talare idag. Så Karin, du kan prata lite kort om dig och vem du är. Och sen får du lämna över till Edin och Daniel. Yes, det blir lite knasigt här när jag försöker muta mig själv så byter en bild. Det är därför jag hoppas, jag ber om ursäkt. Så det är lite hattigt. Jag börjar berätta om mig själv. Jag heter Karin Nybacka och är då kollega med Erik på Expedition Mondial och jobbar där som tjänstedesigner och affärsutvecklare och har jobbat sedan inte så länge på Mondial, sedan i september förra året och jobbat med senaste tiden med Elefant och även som in-house på Länsförsäkringar. Så det är jag lite grann och jag lämnar med varm hand över till Edin som kan få presentera sig själv. Ja, hej. Jag heter Edin Säker och är vd och grundare av Asigenti. Asigenti är ett företag som erbjuder konsulttjänster inom research, analys, insiktsbaserad strategisk rådgivning och systemutveckling. Och vi är då en samarbetspartner till Expedition Mondial. Så idag jobbar jag som konsult på SJ som ansvarig för SJs kundinsikt med särskilt fokus på user experience research kopplat till SJs digitala kanaler. Och sen jobbar jag en del med Länsförsäkringar med fokus på gröna näringar. Då lämnar jag över till dig, Daniel. Yes, mitt namn är Daniel Leinu då. Jag jobbar som affärsutvecklare på Elefant. Vi kommer komma in lite på vilka Elefant är lite mer senare i presentationen, men vi är en del, ett innovationsbolag inom Länsförsäkringsgruppen. Jag har min bakgrund inom UX. Jag brukar säga att jag har jobbat med digitala användarupplevelser innan webben blev responsiv. Då vet ni lite hur gammal jag är också. Det är lite tråkigt för mig kanske, men nu vet ni det i alla fall. Ja, så det är mig kort. Jag sitter i Göteborg hos LF Göteborgs Bohuslän i Gårda Västa. Nytt hus, fint, jättefint, här i Göteborg. Yes, Karin. Ja, tack. Fin presentation. Nu ska vi se om jag lyckas manövrera den här. Det är för tidigt på morgonen för mig och PowerPoint, känner jag. Precis, vi kör igång helt enkelt. Vi är supertaggade, jag och Daniel och Edin, som ska presentera för er idag. Det här seminariet som handlar om just mjuka insikter och hård data i kombination. Hur då kvalitativa och kvantitativa metoder kan bli en ögonöppnare i innovationsarbete. Så det är det vi ska prata om. Så jag går vidare och vill bara först en lite kort, superkort verkligen, intro om vad är skillnaden egentligen. Jag har upplevt lite när jag har jobbat länge som tjänstedesigner att det svåraste brukar vara att hålla koll på vad är vad, för de heter så pass lika. Så man brukar ofta blanda ihop kvantitativt och kvalitativt. Och det gör nästan alla, så det är ingenting man behöver oroa sig om. Men kvantitativa metoder då, det går att göra på massa olika sätt. Och Edin kommer berätta mer om det, som är superproffs på det. Men det handlar stort om att mäta och få siffror.
på olika saker. Och här är då ett exempel. Hur många tog en del av det här erbjudandet gratis godis, så kunde man se då i den här enkäten som har gjorts, eller undersökningen, endast en femtedel. Och då med kvalitativa metoder så kan man då på ett djupare plan förstå varför och höra, men hur kommer det här sig? Och få liksom en djupare förståelse helt enkelt. Så det var superkort och vi kommer berätta mer om det här, men bara så ni får en första, ett intro så att säga. Och det här skulle handla om att mixa de här två metoderna. Och varför ska man göra det då? Det vill jag bjuda in Edin att prata om, så att jag lämnar över till dig, Edin. Ja, tack Karin. Precis, varför bör man mixa kvalitativa och kvantitativa metoder? Båda metoderna är bra och de hjälper oss förstå våra kunder och deras behov. Men genom att just mixa metoderna kan man få riktigt värdefulla kundinsikter och skapa mer värde för våra verksamheter. Så då kan man till exempel börja med kvalitativ research. Så jag kanske måste requesta kontrollen igen. Så. Yes, jag gör det så. Nu funkar det. Ja, men då kan man börja med kvalitativ research för att identifiera användarnas problemområden, via till exempel djupintervjuer eller observationer. Och det man då vill göra med kvantitativ research är att verifiera problemområden genom att samla data ut med kundresan, att vara säker på att det vi har identifierat kvalitativt, att det är ett reellt behov. Om man redan har kvantitativa undersökningar, till exempel ut med kundresan, så kan de kvantitativa undersökningarna också användas för att identifiera problemområden. Vi kan sedan hoppa tillbaka till kvalitativ research. För att på djupet förstå de behov, utmaningar och drivkrafter som finns hos den här målgruppen eller inom det här problemområdet. Och vi kan sedan koppla på en kvantitativ research för att verifiera behovet, utmaningarna, drivkraften och målgrupperna. Helt enkelt ta reda på hur stort är behovet, hur allvarlig är utmaningen och vilken målgrupp har den här utmaningen. Så, nu har vi identifierat och verifierat ett problem och då vill vi ta fram en lösning. Och då funkar kvalitativ research jättebra om man vill testa hur idéer och koncept upplevs av en användare eller av en kundgrupp. Så då har vi tagit fram en ny idé eller ett nytt koncept och då vill vi ju jättegärna mäta intresset för tjänsten via kvantitativ research. Helt enkelt mäta intresset för tjänsten, idén eller konceptet. Estimera hur många som eventuellt skulle vilja köpa eller använda tjänsten. Estimera om den här nya idén eller tjänsten, om den plockar marknadsandelar från konkurrenterna eller om den kannibaliserar på ens egna produkt- eller tjänsteportfölj. Och sen kan man ju då testa potentiella lösningar. Låt oss säga att vi har identifierat ett problemområde med kvalitativ research. Vi har verifierat det med kvantitativ research. Vi har nu tagit fram en lösning. Och det är ju jättebra att inleda med ett kvalitativt test av den potentiella lösningen. Och sen sist men inte minst, vi vill ju verifiera kvantitativt att lösningen har lyckats. Så det är lite kort om varför vi bör mixa metoderna och hur man får ut mer värde när vi mixar metoderna. Och en fråga som vi ganska ofta får är hur tar vi reda på var vi ska börja och var en förändring eller en förbättring ger störst effekt? Och man kan egentligen börja var som helst, antingen med kvalitativ research eller med kvantitativ research. Jag brukar rekommendera att man börjar med kvalitativ research när man saknar kundinsikter om en särskild målgrupp eller ett område, precis som i den här modellen. Så då börjar vi med kvalitativ research eller kvalitativ metodologi. Vi identifierar och förstår kundernas potentiella behov och utmaningar.
Nu har vi identifierat och förstått kundernas potentiella utmaningar och då hoppar vi över till kvantitativ research för att verifiera och mäta behov och utmaningar. Helt enkelt ta reda på hur många det är som har ett problem samt identifiera vilka förändringar som ger störst effekt med hjälp av regressioner, korrelationer och andra kvantitativa analysmetoder. Så då har vi identifierat ett problem och vi har verifierat ett problem. Nu jobbar vi fram med lösningar. Vi har ett problem att lösa och det tar vi fram en lösning. Och då testar vi lösningen kvalitativt. Det är jättebra att testa lösningar kvalitativt. För då har man möjligheten att identifiera nya potentiella problem som finns inom den här lösningen. Och när vi har testat färdigt och när vi har en lösning på plats, när den är implementerad, men då vill vi använda kvantitativ research för att verifiera effekterna av den implementerade lösningen. Helt enkelt se effekten av den investeringen som verksamheten har gjort. Ja, så det var lite om var man börjar och varför metoderna bör mixas. Över till er, Karin och Daniel. Super, tack Edin. Vi hoppar direkt in på den här tjänsten eller piloten som vi har samarbetat med, jag och Edin och Daniel. Så att jag lämnar över till dig Daniel så kan du få beskriva den. Yes, tack. Jag skrev det här, Erik. Det var en fin fågelsång i bakgrunden där. Det är helt otroligt att din tröja kan låta, Karin. Det är mycket fågeltema idag, det är roligt. Yes, för att sätta detta lite i, tack så jättemycket Edin. För att sätta detta lite i praktiken så har vi ju jobbat med både kvall och kvant på ett väldigt fint sätt i det projektet som vi kallar Familjefix. Och det är då liksom, det är en ekonomisk hjälpreda för föräldrar som vi har tagit fram. Och det är då en pilottjänst från Elefant. Vi kan byta där Karin. Men för att sätta lite kontext till det här projektet så är det nog ganska bra för er att veta lite i alla fall vilka Elefant är. Vi har lite svårt att veta vilka Elefant är ibland. Så ni kommer också ha lite svårt att veta vilka vi är. Nej, men så är det att vi är ett innovationsbolag som jag sa innan inom Länsförsäkringsgruppen. Och det vi jobbar med liksom inte alls olikt andra innovationsbolag. Så jobbar vi på liksom, för att utforska jättemycket kring nya sätt att möta morgondagens användarbehov. Men också inom affär eller andra marknadsförutsättningar. Och det är då inom då såklart den sfären som LF finns inom bank, försäkring och fastighetsförmedling. Även om vi ibland går lite utanför det så är vi ändå lite där och härjar. Och vi testar jättemycket, vilket vi har definitivt gjort i projektet Familjefix. Där vi tittar liksom mycket på kund- och affärsnyttan som en ny typ av tjänst kan göra. Den är ofta digital, men lite som ni är inne på också kring expansion och det så behöver det inte vara digitala tjänster, men även om ett fokus ofta ligger där. Vi jobbar jättemycket med ny teknik, där vi utforskar och testar nya tekniker. Vi har specifika case för det också. Och även om vi kan baka in det i kund- och affärsnytt case så liksom kan vi ju driva det som egna case också. Och massa andra saker såklart. Vi jobbar jättemycket med startups och andra saker och jättemycket med samarbeten och ut och prata med hur mycket folk som helst liksom för vår räkning. Och Familjefix är då en av de pilottjänsterna vi är ute nu. Vi har både medarbetartjänster som vi är ute som snurrar, men vi har också andra tjänster som är ute på marknaden och faktiskt används på riktigt just nu. Yes. Den här resan med familj startade lite så att vi märkte att det fanns en grupp inom familj som liksom inte får så mycket uppmärksamhet, som är en extremt mycket större målgrupp än vad vi, liksom jag trodde när jag började med det här projektet. Och det är då särlevande föräldrar. Det finns ungefär 540 000 särlevande föräldrar, säger SCB. Och de är såklart inte en homogen målgrupp. Inom där finns det massa olika konstellationer hur man både lever och har barnen och liksom jobbar med. Och vilka utmaningar man har med ekonomi, trygghet, försäkring och sådana saker. Så vi gjorde lite undersökningar och så vi märkte att det, liksom, det finns väldigt mycket utmanande saker kring gemensamma inköp, försäkring, ekonomi, när man har barn ihop men inte lever ihop. Vi kommer komma till detta också sen, att vi märkte faktiskt att den målgruppen, att det finns en målgrupp till i det här som är ganska intressant, som vi inte såg först. Också en väldigt bra sak hur man kan hitta till exempel en ny målgrupp eller en utökad målgrupp med både kvalitativa och kvantitativa undersökningar och sådant. Så vi, lite som det står där till höger, så tyckte vi det var intressant att liksom ta en målgrupp som kanske inte lägger i
liksom, det är inte oftast många tar den målgruppen som särlevande föräldrar, utan man kanske, många pratar om kärnfamiljen till exempel. Men vi vet ju mycket väl att familjer liksom kan se ut på ett helt andra sätt idag än vad det kanske gjorde förr i tiden. Så väldigt intressant målgrupp. Yes. Så efter massa insiktsarbete och sånt som vi gjorde i början på det här projektet också, så designade vi och byggde en tjänst som nu då snurrar, som ni kommer att få se. Och det vi fokuserar på nu, även om vi vet att det finns massa olika områden inom den här målgruppen, barnförsäkringssparande, you name it, så börjar vi kika på gemensamma inköp och hur man interagerar kring gemensamma inköp till ett barn. Och då specifikt kanske då om du har ett gemensamt barn eller flera barn när man inte lever tillsammans, och pratar över middagsbordet eller frukostbordet. Yes. Det man gör i tjänsten, bara för att förklara och lite som ett bra input på det vi kommer att prata om senare, är att man skapar en profil och så bjuder man in den andra föräldern. Man behöver inte bjuda in den andra föräldern direkt, man kan faktiskt köra igång med sina inköp och bjuda in senare och liksom dela på inköpen senare också. Så det är fint i tjänsten, du behöver inte bjuda in direkt. Yes. Man skapar inköpsförslag, hela tjänsten bygger på att man skapar inköpsförslag där man liksom lägger till det man behöver för att få den andra personen att förstå vad det handlar om. Ett namn kan det vara, det kan vara en beskrivning och bild där man väljer såklart helt fritt själv. Yes. Den andra föräldern får en notis och man kan godkänna, avslå och liksom neka inköpet. Och vi vet ju också såklart att du kommer liksom kommunicera kring ett inköp förmodligen innan eller efter. Och du kanske pratar om budgetering innan och sådana saker också. Vilket vi vet ofta folk löser på ett helt bra sätt utanför tjänsten. Men det är såklart också saker som vi tittar på att skulle kunna byggas in i tjänsten. Kommunikationsmöjligheter till exempel. Men nu är det att man nekar och godkänner ett inköp. Yes. Med alla de här inköpen, du kan göra ett inköp eller du kan göra 100 inköp, det bryr vi oss inte så mycket om, utan du kan göra många som helst som då räknas till en pott där vi räknar upp pengar upp och ner på alla de inköpen som är genomförda och godkända. Och när som helst då så kan man klara den här potten med Swish, eller om du markerar den som betalad, att du faktiskt betalar utanför tjänsten. Och som du ser till vänster så ser man tydligt vilken, vad gäller betalningen. Du är skyldig ens 2800 kronor och då kan du swisha de pengarna som är så här. Och sen är du tillbaka och sen kan du fortsätta med din inköp. Så du kan lägga upp det precis som man vill. Yes. Mm. Super. Tack Daniel. Det där var en kort det var en kort summering av den här tjänsten. Och den ligger som sagt ute, så att efter det här så kan ni jättegärna gå in och kika på den så får ni se ännu lite mer vad den handlar om. Men nu ska jag berätta då om hur vi har, jag och Edin har jobbat tillsammans med Daniel och hans gäng i att med insiktsarbete, jobba med innovation. Så att jag tänkte visa en översikt över hur vi har jobbat. Och som ni såg i början, som Edin beskrev, att man kan lägga upp ordningen, eller vad man ska säga, på vad börjar man med och vilken ordning och så vidare. Och det här är absolut unikt för varje fall, men ändå har såklart en röd tråd och liknande det Edin pratade om. Det vill visa här är hur vi har jobbat, hur de här kvalitativa och kvantitativa metoderna har överlappat varandra och hur de har hjälpt utvecklingen längs med processen. Så vi börjar från början att piloten låg redan ute, det var snabbt jobbat av Elefant, men vi kastade oss in i att rekrytera användare som skulle testa tjänsten så att vi skulle verkligen få höra deras upplevelser av den. Så när den här gruppen då hade testat tjänsten några gånger, och då var det särlevande föräldrar, göra inköp och så vidare, så intervjuade vi dem både kring tjänsten och upplevelse av den, men även kring deras vardag, vad man har för svårigheter eller ens att bjuda in den andra föräldern till tjänsten till exempel, som inte, ja, men kanske inte superenkelt när man är särlevande. Så det var superintressant, och allt det vi fick in där från den kvalitativa studien, det resultatet och analysen kunde vi då använda till som en bas till enkäten som skulle gå ut. Så Edin fick det som en grund för att sen kunna göra frågeställningar. Vad utifrån det vi har lärt oss vill vi veta mer om? Vad vill vi mäta? Vad vill vi verifiera? Och hur kan vi se
mer exakt vilken målgrupp som är intresserad av det här. Och det här ledde ju till flera aha-upplevelser. Så när enkäten var färdig, om man säger så, så fick vi då data på det här vi har redan haft hypoteser om. Så det blev en tydligare bild och det ledde också till att vi såg en utökad målgrupp som vi kommer prata mer om en liten stund. Och så vill jag också säga att efter det då så kunde vi då återigen göra intervjuer när vi hade lite mer kött på benen för att grotta lite mer i hur upplevelsen var, hur skulle man kunna göra den ännu bättre och så vidare. Och det här sista blocket till höger där det står rekrytering och den här kvantitativa modellen igen då. Det var lite kul faktiskt, för här gjorde vi lite kul grepp att vi gjorde en repris faktiskt på enkäten, och där syftet var att få in personer att intervjua till framtida intervjuer. Så att vi fick liksom en bank där på, jag kommer inte ihåg exakt siffra, om det var över 100 i alla fall, 130, 140 personer som vi har möjlighet att kontakta för fortsatt arbete. Så det känns supervärdefullt. Och sen också den här nedre borden eller baren, vad man ska säga, utvecklingen av piloten, den har verkligen gått löpande. Vi har haft kontakt hela tiden, så att de insikter vi har fått har Daniel tagit del av och kunnat direkt liksom implementera nya förbättringar i tjänsten löpande. Så det har varit väldigt, vad säger man, väldigt nära samarbete som har funkat superbra. Jag fortsätter. Jag tänkte visa lite insikter, några insikter från vårt arbete. Vi trodde ju då att den största USPen med tjänsten var att kunna sköta gemensamma inköp till sina barn. Men tjänsten beskrevs också som en hjälp i att få en rättvis och jämställd fördelning. Och flera av de här vi pratade om som en ögonöppnare. Man såg att vi är inte så super jämlika och så som vi kanske trodde. Så man får det liksom lite svart på vitt att den andra personen eller partnern gör mycket mer än mig eller betalar mer och så vidare. Som vi ser citatet här nedan också. Hon ser vad som behövs och jag skjuter in pengar. Det kanske inte är det mest optimala. Och i tjänsten får jag en översikt, vilket skulle kunna göra att jag tar ett större ansvar. Så att det var lite intressant faktiskt. Och i enkäten då fick vi också siffror på det här att enkelheten, rättvisheten och överblicken är det som uppskattas mest med tjänsten. Och det här tillsammans då, det ledde till de här förändringarna i tjänsten. Fortsatt arbete och konceptualisering kring att kan man ha listor för inköp, historik, ännu tydligare statistik och överblick om vad som har hänt. Sånt arbete. Men samtidigt så den här bakhuvudet, vi måste behålla tjänsten enkel, för det är någonting som verkligen uppskattas av användarna. Och den här då, det här var kanske den roligaste insikten från enkäten. Helhetsintrycket av tjänsten är bra. Hela 64% av alla föräldrar har ett positivt helhetsintryck. Och fler än hälften skulle rekommendera Familjefix till vänner och bekanta. Och det här fick ju då oss självklart att vilja fortsätta utforska tjänsten. Och det här citatet som vi ser här, då, det var en 30-årig tjej som sa det här. Hon var väldigt förtjust. Och ni får skynda er att komma ut med den här tjänsten innan jag tar patent på den. Så det var ett bra betyg, så att säga. Och sen den här insikten var ju också, apropå aha-upplevelse och ögonöppnare för just själva arbetet då. Så var det faktiskt vi trodde ju då att särlevande föräldrar skulle vara de som verkligen uppskattade det här mest. Men flera särlevande pratade i intervjuerna om att en stor anledning till gräl när de levde ihop, det var just ekonomin. Och de pratade om att det här skulle man ju haft innan man gick isär, eller att man tror att det här skulle säkert samlevande också ha ett behov av. Och i själva enkäten såg vi inga stora skillnader alls mellan samboende och särlevande. Det var till och med, som ni ser på siffrorna här till höger, att de samboende, det var 35, det var lite fler till och med som gillade tjänsten. Så det här var lite överraskning för oss faktiskt.
Och det här har ju då lett till ett omtag i marknadsföring som testas nu, även mot samlevande föräldrar. Så väldigt viktigt att vi breddar den, men vi har ett i marknadsföringen så är det en tonalitet som riktar sig åt oavsett om du är samlevande eller särlevande, så att säga. Så ett inkluderande, vidgad målgrupp, men också inkluderande. Och sen så såg vi då i enkäten också en tydligare bild, ännu tydligare. Jag nämnde ju det nu att vi även fick in att det blev en större målgrupp, att det inte bara var särboende. Men vi förstod också i intervjuerna att den yngre målgruppen med lägre inkomst och lite mindre ordnad ekonomi var mer intresserade än de som var 40 plus. De som var 40 plus, föräldrarna, flera av dem hade, som vi pratade med, och hade, ja men vi har redan ett gemensamt konto för våra barn, och man hade lite mognare inställning sett till pengar och hade det redan ordnat. Men de som var lite yngre hade svårare med det och mera gräl, om man säger så, kring ekonomi. Och i enkäten så verifierades också det här, att tjänsten är mest intressant för yngre personer med lägre hushållsinkomst. Och ännu mer detaljerat då, den här målgruppen som då är yngre och lägre hushållsinkomst, som bor i hyresrätt eller bostadsrätt i en storstad. Så det blev ju väldigt specifikt så. Och det här har då hjälpt oss med riktning i fortsatt arbete. Yes! Nu kör vi! Ja, det där var det vi ville berätta om. Så då vill jag fråga, vad säger ni? Daniel till exempel, vad tar du med dig av att jobbat på det här sättet? Han säger ingenting. Om man inte är med. Klassik. En stor grej jag tar med mig, alltså, vi på Elefant gör ju piloter liksom. Vi gör ju såna här typ av testskott på saker, alltså, vi kan ju, det handlar ju mycket liksom att få ut någonting för att se hur användningen sker liksom. Så att vi jobbar ju jättemycket med bara, om vi får ut det i händerna på användarna, det är först då vi kan se hur folk beter sig, vi kan se hur folk liksom gör, vi kan se hur folk interagerar med varandra, i detta fallet när vi gör fler än en person i en digital lösning och sådana saker. Så det är liksom nyckelsättet vi jobbar på är ju det liksom. Och när man då lägger till de här både kvalitativa intervjuer som vi har gjort i detta fallet, eller enkäter eller massa sådana saker, så ger ju det, alltså det är så mycket värde. Och vi har ju också statistiken av tjänsten i bakgrunden liksom. Och det som jag tycker nästan varit mest spännande är att vi både är på de användarna som använder Familjefix idag, men vi pratar ju minst lika mycket med de som inte har sett tjänsten innan, för att de är med i målgruppen. Och så vi har ju fått massa insikter som vi inte hade fått. Det är lite där skämtsamt sa innan om det här med PowerPoint. Så försöker vi att inte jobba så. Att vi försöker få ut någonting samtidigt som vi försöker fortsätta med insiktsarbetet. Vilket som jag tycker liksom att nyckeln i det här. Att hitta insikter på ett sätt som är helt, ja, helt fantastiskt tycker jag. Och andra saker kan jag väl säga liksom att... precis som du sa Karin, hastigheten i, jag menar, hur många veckor hade vi mellan att ni eller vi hittade en ny insikt som var att bara, här hittade vi ett så stort problem så vi måste lösa det nu. Vilket man gör liksom. Jag har jobbat med digital produktutveckling hur länge som helst och kan tycka man är bra så hittar man inte sådana saker alls, utan det märker man först när folk börjar testa det. Och då löser vi dem inom veckor liksom, med design och utveckling och allting liksom, så att det sitter i händerna på användarna bara inom några veckor. Och det är ju helt fantastiskt att man kan göra det. Så det inte blir ett insiktsarbete på flera månader och sen bara ska vi lansera det, men lägg det i backloggen och sen fortsätter vi med massa annat, utan här gasar vi allt liksom. Och få ut det. Om vi är så pass säkra på att den här insikten, såklart, så säkra på att den här insikten kommer ge den effekten vi vill ha liksom. Och ta bort de här hindren vi har i tjänsten till exempel. Helt fantastiskt. Och plus det här att vi inte ser det. Jag såg att någon skrev det. Hur får man en beställare att liksom förstå? Jag tror det handlar, det spelar en jättestor roll tänker jag. Att jag som, nu är ju jag beställare kanske då, i detta fallet så är ju jag jobbar ju med UX liksom. Och då kanske det är lite underlättar lite. Det är ju ingen som behöver övertala mig om det här.
Sen behöver jag också, som frågan var inne på, det här med hur säker behöver man vara på någonting för att kunna ta ett beslut liksom. Så det har ju liksom den hastigheten och det förtroendet vi har haft för varandra i projektet har ju varit liksom nyckeln. Det är ett team. Jag har aldrig sett mig som en beställare i det här projektet. Mm. Ja, vad fint Daniel. Jag håller helt med dig. Det känns verkligen som att vi har varit ett team. Så jag har inte heller sett det så här, vi och dem, utan vi har haft en otroligt bra synk. Så det har väl varit en av hemligheterna, att man får förtroende också och att man litar på varandra och sådär. Så att jag håller helt med. Jag ska bara se om jag skulle tillägga någonting med hur jag har upplevt det. Jag tycker att, ja men det är nog egentligen det, att jag tycker att det som har varit nyckeln i att ha fungerat så pass bra och att det var den hastigheten som du säger, är att vi har haft bra synker och liksom tagit det på allvar, att vi inte har varit att vi har gjort ett insiktsarbete först och sen så jobbar ni i ett halvår och så, alltså så, att det är liksom att vi har haft den här löpande dialogen. Det har jag tagit med mig väldigt mycket av och uppskattat att jobba på det sättet. Edin, vill du tillägga någonting? Vad tar du med dig av det här sättet vi har jobbat på? Ja, men jag tar med mig mest det fantastiska och grymma samarbetet som vi hade under hela det här arbetet. Och hur vi lyckades kombinera metoderna. Där ni inleder med kvalitativ research som matas in i den här kvantitativa undersökningen där vi får verifiera och utöka målgruppen. Som sen liksom också rekryterar nya användare av tjänsten som vill ställa upp på kvalitativa intervjuer. Så vi har verkligen maxat tiden och jobbat parallellt med rätt saker. Och där någonstans i botten kontinuerligt så har det utvecklats på den här tjänsten. Ny design och ny funktionalitet har tagits in löpande. Så det är nog mest det som jag tar med mig. Mm. Ja men super. Toppen, men då innan vi går in och släpper in våran publik eller vad man ska säga, deltagare till frågor och diskussion, så tänkte jag bara dela med mig av några tips. Så vi går dit. Några tips på hur man kan komma igång med att blanda kval och kvant. Man ska vara lite så förkorta, lite snyggt. Fundera när ni... Vi ska börja med det här. Fundera på vad ni vill veta helt enkelt. Vad vill ni förstå på djupet och vad vill ni testa och vad vill ni mäta och verifiera? Så att man får liksom en liten första check på det innan man börjar och blir allt för detaljerad. Men vad är det man vill veta i stora drag och vad vill man mäta? Och sen så det här med kvant då, det man kan göra i första hand är att se, finns det research att ta del av som är intressant för uppdraget sen innan som kan vara intressant? Och det kan ju vara i den organisation man arbetar på, det beror ju på lite hur stor organisationen är, men ofta så finns det, görs ju löpande undersökningar i större organisationer i alla fall då. Så kan man kika på vad som finns och vad som kan vara intressant för det man jobbar med. Och sen kan man också kika på öppna källor som Daniel nämnde innan, Statistiska centralbyrån till exempel. Så det kan man också kika på. Och sen så, den här tycker jag är superviktig, att man är noga med att göra en ordentlig plan och övergripande plan för insiktsarbete tidigt i processen, så att det inte glöms bort. Risken är att man tänker, ja men det här borde vi börja med på måndag. Men det tar lite tid att både planera hur man ska ta sig an det här och även att få in vilka man ska prata med, antingen för intervjuer eller hur man ska göra en rekrytering till en enkät. Så att det viktiga är att man liksom, okej, men nu sätter man sig ner och planerar helt enkelt. Och sen så den här är ju lite så att det är inte superenkelt, att särskilt inte om man inte har jobbat med det och om man är ensam och så. Så att om det känns svårt, om man inte har erfarenhet av att jobba på det här viset, ta hjälp. Och det kan ju vara internt, det kan ju vara någon på ens egna organisation eller företag som är superskarp på antingen kvalitativa metoder eller kvantitativa metoder. Så liksom kroka arm med dem om det finns. Och om det inte finns hjälp att få in-house, om man inte riktigt är hype på det här, så
så ta hjälp från en byrå, vilken som helst. Jag säger samma som i början, det finns även andra byråer, andra kanaler. Men det är ett tips så att man inte tar sig vatten över huvudet så att säga. Bra, men då säger jag tack för oss. Mest nöjd med den i hela presentationen. Och som sagt, testa gärna familjefix.se som jag nämnde. Men vi tar och släpper in för frågor. Så jag slutar dela min skärm här. Erik, vill du ta över? Ja, absolut. Ta över. Jag tänker faktiskt låta er prata vidare som har mest erfarenhet kring det här och är experter. Men vi har fått jättemycket spännande frågor i chatten. Så jag ska försöka plocka ett gäng av dem som ni får brodera ut. Och en fråga är, hur kom idén upp egentligen att Familjefix överlag? Var det en intern idé eller baserade sig i kundinsikter redan från början? Daniel, du kanske har lite... Ja, det är så att jag har blivit kallad pappa av Familjefix också av många olika anledningar, just att jag driver projektet, men också för att idén var min från början. Nej, men det här tycker jag också är intressant, och som vi kikar också mycket på, hur en idé kommer till liksom. Ibland kommer den ju från kunddata liksom, och som i och med att vi jobbar inom LS-sfären så har vi ju super mycket liksom kunskap och data om hur kunderna sa. I detta fallet var det bara en idé. Så den började där liksom, i min skalle, som det dyker upp konstiga saker ibland, men just som tittare som var i det här och hade sett hur liksom kompisar hade problem inom det här området, och sen då började jag med lite eget insiktsarbete. Och det är väl en stor lärdom i det här också. Om vi säger att Karin och jag och Edin, om jag hade fått en ny idé nu, då hade jag nog förmodligen gjort på ett helt annat sätt. För att nu känner jag Karin och Edin och vet hur de jobbar på ett annat sätt. Även om jag har hyfsat koll på insiktsarbete, hur man kan göra, så är ju det en lärdom för mig också. Och för oss som Elefant och innovationsbolag och allting. Liksom att, men det är ofta liksom att vi kan få en idé som vi ser ju problemen runt oss. Liksom. Och sen börjar insiktsarbetet på grotta och så här. Och sen det jag tycker är intressant är liksom hur mycket insiktsarbete ska vi lägga och hur säkra ska vi vara på någonting för att ens öppna ett case. Ibland kan vi ju faktiskt öppna case och starta ett projekt som inte på en hunch, men inte heller på en mångårig liksom analys av data heller. Liksom. Och den är intressant, för det är också en lärande i vår innovationsprocess. Och se, liksom, för skulle vi bara titta på massa data, vi måste vara 100% säkra, då kommer vi aldrig göra någonting. Men åt andra hållet så kan vi inte sitta och gissa, för det kostar pengar att driva projekt, såklart. Och en annan fråga som kanske knyter an till det lite, så här, hur vågar man få, eller hur får man organisationen att våga lita på datan, på kvalitativ kanske primärt då, i och med att den är lite mer, det är inte lika stort underlag ofta. Hur har ni jobbat med den frågan internt? I och med att vi är, jag tror jag ska passa över den frågan kanske till Edin och Karin lite sen också, men för vår del, i och med att vi är ett innovationsbolag, så är inte den frågan så krånglig. Vi är, allt anledningen att vi finns till är för att vi ska våga och testa. Liksom. Så för oss, jag kan tänka mig att man sitter i organisationer som är lite större, som är lite svårare att driva saker framåt och få beslut. Där kanske allting måste gå genom en beslutsprocess till exempel. Så gör ju inte vi riktigt. Vi har våra egna, men de är ju mycket lättare att ta sig igenom, för de ska ta sig igenom. Där vi ska testa. Och bara familjefixcaset, bara de här frågorna som kommer upp, bara vi visar någonting, bygger någonting, visar någonting, man får testa det och så kommer vi komma på nya idéer. Så det här är ju att projekt för oss är ju inte bara projektet i sig, utan det gör ju något nytt liksom. Men om, jag vet inte om ni, Karin och Edin, har något inspel på den specifika frågan i det generella liksom, kanske i större organisationer också. Edin, vill du ta den bollen? Ja, absolut. Nej, men det är en jättebra fråga, och det är en fråga som alla verksamheter borde liksom komma tillbaka till med jämna mellanrum. Vad är en kundinsikt? Är det när en person säger någonting, eller är det när fem personer säger någonting? Hur många måste tycka någonting för att det ska bli en kundinsikt? För att det ska vara säkra på någonting? Och mitt förslag där är att verifiera gärna. Man kanske hör flera intressanta kommentarer som handlar om någonting snarlikt. Testa det kvantitativt och få ett besked på
Är det här någonting vi borde agera på eller inte? Sen kan det vara som så att man redan har kvantitativa undersökningar uppsatta ut med kundresan. Eller att man precis som Elefant gör tittar på sin egen data. Den datan som man får in av användarna när de är inne och använder tjänsten. Där kan man ju se potentiella problem. Och i det fallet så kan man ju applicera en kvalitativ undersökning på det. För att förstå det djupare, då har man ju liksom så att säga redan verifierat och identifierat ett konstigt mönster som man vill utforska mer kring. Så det handlar ju väldigt mycket om att mixa metoderna så att de ger varandra stöd. Också att vi verifierar hypoteser. Och så, jag tror ganska mycket handlar om personligt. Ofta är det ju någon eller en grupp av människor som ska ta ett beslut om att köra på en viss grej eller investera i en viss sak. Vissa personer går jättemycket bra data och behöver datan för att ta det beslutet. Men om man går till mig så går jag på hjärta. Jag går mycket mer på magkänsla även om datan är superviktig. Och det är klart att man inte går in i ett case om inte något sånt finns. Men jag tror det handlar jättemycket om det. Tänk på vilka som sitter och ska ta de där besluten. För det är alltid någon som ska göra det. Liksom, och försök överbrygga deras oro innan den ens kommer upp. Liksom. Och där är vi super, super olika. Det har jag sett 1000 gånger. Vissa vill bara se hårddata. Och tycker det är trams när man ska presentera någon form av visionärt tänkande. Eller någonting. Liksom. Så att det är nog ganska mycket personlighetsgrejer tror jag. Jag håller helt med. Ja, förlåt. Nej, jag bara håller med Daniel. Att man är så olika som personer. Och jag är också lite mer åt det hållet som du pratar om Daniel, och jag har ju lärt mig att förstå och verkligen uppskatta kvantitativa metoder, men innan man har lärt sig eller förstått vad det handlar om, och man inte är en siffermänniska om man säger så kan ju det för mig, min personlighet vara lite svårt att ta till mig, och tvärtom. Så att jag tror att det är superbra som du säger, att man när man väl ska presentera för en grupp för att få med sig gruppen, så är det jätteviktigt att tänka in men vad förstår den här gruppen? För vissa tittar bara på siffror och vissa tittar på liksom annat. Så att, men det är intressant att man även resten av mänskligheten är inte homogena. Nej, en lärdom i sig. Ja, precis. En följdfråga är egentligen då, hur stora var underlagen för det här? Hur många kvalitativa underlag var det för den kvantitativa undersökningen? Och hur hittar ni dem? Jag kan svara på den. Den kvalitativa undersökningen, den gjordes på totalt 18, om jag inte säger fel. Men uppemot 20 personer i intervjuform. Och där, det var en byrå som rekryterade in dem, som företaget hade använt sig av innan. Så det gjordes av den byrån. Och sen själva enkäten har ju då Edin haft ansvar för och lett och sammanställt. Och där har rekryteringen, det kan ju du få prata om i och för sig. Jag kan lämna över till dig så att inte jag säger något fel, för du vet ju mer exakt än mig. Varsågod, Edin, ja, berätta. Men om jag inte minns fel så var det runt 900 föräldrar totalt. Där ungefär 3/4 var samlevande och ungefär 1/4 var särlevande. Och de hittade vi hos vår panelpartner. Så många undersökningsföretag har egna paneler, eller så finns det andra företag som har kundregister. Och de går ju då samman och så har man en jättestor panel som man kan hämta in respondenter ifrån. Så gick vi tillväga. Just det, jag glömde säga det om den byrån som rekryterade in intervjupersonerna. Det var samma där, de hade en annan panel då. Men liknande metod att rekrytera som du har. Och den här panelen är ju då gjord på det sättet att det är personer från hela landet som ska då representera alla åldersgrupper och så gott det går vara en bred panel så att säga. Så man får ett bra underlag därifrån. Och man har ju också, om man går med i en panel så har man ju då tackat ja, om jag inte säger fel, Edin, då har man tackat ja till att kunna bli kontaktad för intervjuer eller liknande undersökningen. Är det ni har sådana här paneler i ett företag? Det vi
låt oss säga om det är en särskild målgrupp som till exempel särlevande föräldrar eller om det är föräldrar med väldigt, väldigt små barn, då måste man nog alltså gå till en stor panelleverantör som Sint eller en snarlik leverantör som åtminstone har en panel på några hundratusen personer som har anmält sig, för att det är en så extremt specifik målgrupp, så att säga. Vi fick nämligen en specifik fråga från Linda, vilket panelföretag använder ni? Ja, jag såg den, så jag slängde med Sint. Det var Sint som ni jobbade med. Ja. Ja, jättebra. Och sen, det finns även andra byråer, andra kanaler, andra kanaler. Ja. Ja. Men får jag tillägga bara en till sak, och sen är det ju som så, har man jobbat ganska länge i branschen så har man ju koll på vilka paneler som är bättre på vissa målgrupper. Så hade det varit en annan målgrupp så hade jag kanske inte använt Sint, utan precis som Karin säger, det finns andra panelleverantörer, då hade jag kanske vänt mig till Dinata eller till en tredje leverantör om det hade handlat om affärsresenärer som reser inrikes. Så det får man ju liksom också ha koll på, att man ska nog inte alltid använda en och samma leverantör, utan man får utgå från det man vill undersöka och den målgruppen som man vill nå. Bra. Och vi har någon fråga här, hur lång tid tog det här arbetet att liksom landa i insikt? Daniel, du nämnde innan att det var ganska snabba cykler. Ni satt inte och väntade i halvår på datan. Liksom. Men bara för att ge oss en hint, hur lång tid tog det? Ja, exakt. Och det är också väldigt intressant just det med att vi jobbar med piloter. Liksom. Jobbar man i en organisation kanske som har produkter ute som liksom man jobbar på ett annat sätt, så tror jag att de här cyklerna kanske blir på ett annat sätt också. Men så våra case är ju kortare liksom. Och så här. Så när började vi med Karin, du har koll på planeringen där i höstas. Men vi började i mitten på september någon gång där, början på oktober, med själva arbetet tillsammans. Ja. Eller med insiktsarbetet. Så ett par månader totalt, och själva den enkäten tog totalt också från start till resultat en och en halv månad, Edin, ungefär, cirka. Mm. Så ja, men under hösten så gjorde vi det här arbetet. Det här som ni såg på den här processövergripande bilden som jag visade med intervjusessioner och enkäter och så att säga. Så att efter den här hösten så kände vi att ja, men vi har ett bra underlag för att kunna kommunicera internt så att säga. För att få ja, men stöd och liksom ha något att prata om. Vi har några mer specifika familjefixfrågor, och ni får jättegärna gå in på familjefix.se och testa om ni är intresserade. Men måste man ha barn för att testa det här, eller insåg ni att det här skulle kunna funka för all delad ekonomi? Det senare absolut, såklart. Det finns ju jättemycket tjänster. När vi benchmarkar det här så hittar vi ju tjänster som Steven och andra Pays som finns och sådana saker. Det finns andra tjänster mot den här målgruppen också. Liksom, så att det är klart, och det är det som är intressant. Liksom. Jag tror att i och med att vi bygger saker på riktigt, liksom, vi kan ju testa prototyper i all oändlighet som vi hade velat, men vi vill få ut dem på riktigt, då måste vi välja ett scope och vi måste välja en målgrupp. Nu valde vi särlevande föräldrar och då blev det inköp, och då måste vi ha barn. Och så fort, hade vi öppnat lådan och säga typ, ja, men om det inte bara är barn då, utan det är, du kan göra alla typer av inköp, och så att säga, ja, men nu måste vi välja ett case. För vi vet att det kommer skapa lärdom av det också. Bara att vi lär oss att folk efterfrågar, precis som någon skrev här nu, om liksom andra funktioner. Men det här vill jag använda med kompisarna. Måste man ha barn, precis som du är inne på. Det är lärdomar för oss, det behöver inte vi... Det kan vi knoppa av ett nytt projekt och titta på gemensamma ekonomi för komp. Alltså, det finns så himla mycket i det som gör att vi bara får ut det. Vi testar ett spår. Och sen är det så, i och med att det är ute på riktigt och folk använder det utan att liksom vi är med, så måste allt också funka rent tekniskt. Även om vi har visionära idéer som är fit, men då skulle kunna jobba med barnspar på ett helt nytt sätt, så jobbar vi inom bank och försäkring. Så vi kan inte bara gasa på med lösningar som inte tekniskt, finns teknisk hållning för. Så det är alltid en utmaning, men också som jag sa, bara att vi har det utesnurrande på ett spår gör att vi lär oss om de andra spåren, och då kan vi välja själva om vi vill knoppa av eller om vi vill liksom utöka det här caset eller sådär. Så bra fråga. Ja,
Och jag tycker det så som jag har jobbat är ju verkligen utifrån en designprocess. Ni har undersökt kvant och kvall, ni har analyserat vad innebär det här, ni har faktiskt prototypat live i en riktig tjänst och sen gått tillbaka och mätt vad händer då och vad är nästa steg. Så att, det är väldigt spännande att se, det är ett typ exempel på en designprocess. Vi har gjort alla rätt. Ja. Alla rätt. Det är väl också en lärdom då. Nej, det ska man inte göra. Det är tråkigt att göra rätt hela tiden. Sista fråga då. Lite fort bara. Vad har ni fått för feedback från föräldrar som inte är överens då? Ni måste ha lärt er massa om familjesituationer och vad händer då? Ja, verkligen. Det var ju superintressant för man kände ju redan från början lite grann att bara att rekrytera personer att intervjuas där vi ville prata med föräldrar som då också ska få sin, den andra föräldern som de inte lever med att signa på tjänsten. Så bara det är ju en utmaning. Men vi lärde oss massor och vi såg ju i arbetet, vi kunde inte visa allting i vår presentation, men vi såg ju olika beteendegrupper om man säger så. Och den gruppen som där föräldrarna är så pass... Nu var det lite tråkig stämning här, känner jag. Nej, men när man är så pass ovänner som föräldrar så att man inte ens pratar med varandra, då hjälper det kanske inte ens att ha en tjänst som pratar, utan då vill man inte ens ha med den att göra. Så den gruppen är svår och den kanske man inte kan övervinna, om man säger så, att hjälpa dem. Men däremot så fick vi höra från någon att ja, men det här är perfekt när jag är ovän med mitt ex. För då slipper jag prata med människan. Då slipper jag smsa, jag slipper ringa. Jag kan bara ha en helt neutral plattform. Så det var en reaktion vi fick. Så att det var liksom verkligen, vi fick jättemycket lärdomar. Allt från att är du super, super bra vänner så är det kunde man uppskatta tjänsten. Men sen också går det till den nivån att nej, men jag vill inte ens prata med min ex-partner. Så har man liksom, kommunikationen är neutral som handlar om barnet och det handlar om att få en rättvis. Så att, nej, men det var superintressant att höra alla dessa historier, verkligen. Och det är intressant. Ja, förlåt. Kör den sista, Daniel. Mm. Nej, jag tänkte bara säga, vi gjorde liksom, även om inte vi gjorde liksom ett jättestort uppmålande av användarna i en form av beteendetyp eller så gjorde vi ändå lite så här beteendetyp i form av beteendetyper som par. Alltså och det var nästan på nivån vänner, ovänner. Och sen så typ individer då. Vi hade ju, den hette ju faktiskt Rövhatten. Alltså ett ex som är inte vill samarbeta om någonting. Liksom. Och jag tror också det är bra, det är också en bra lärdom tycker jag. Att säga vilka vi inte designar för. Vi säger att nu i den här piloten så designar vi inte för de som är ovänner. Vi kan titta på dem specifikt, men för då blir det också lättare internt att säga bara, ja, men när man är ovän så kommer man inte använda den här tjänsten. Nej, vi vet det. Vi har gjort valet att vi designar inte för ovänner nu. Vi kan göra det också, men är de, och så kan vi då välja, som i detta fallet, de kanske är så jävla svåra, så då får vi, de behöver något annat än en digital tjänst. De behöver något annat. De behöver kunna snacka med varandra. Och det roliga med det då är att då kanske vi ska ha samtalsterapi där. Ja, det har vi redan. Okej, då kan vi lösa. Så att det är... Bra, vi ska runda av här. Karin, om du delar din presentation. Yes. Måste ju ta Fridas fråga. Hur många har blivit sambos igen sedan de började använda familjefix? Det är världens roligaste fråga. 10, Frida. 10 är det. Exakt, vi får göra en enkät på det. Det var roligt. Yes. Vi ska runda av. Tack för alla frågor och tack Edin och Daniel och Karin såklart för att dela med er av er erfarenhet. Vi brukar ge bort bollplank, så om någon är nyfiken på hur man jobbar med kvant och kvall eller tjänstedesign överlag, hör gärna av er till oss så sitter vi ner en timme och pratar. Som är en utmaning, vi delar oss gärna av våra erfarenheter och kanske kommer vi på något tillsammans som vi inte hade tänkt på annars. Så det är bara att höra av er, det kommer mer information i ett mejl som återkoppling till det här seminariet efteråt om det. Vi kommer skicka ut information om framtida seminarier. Om ni inte vill ha den informationen så får ni också höra av er, så ska vi se till att vi inte bombar er med den infon.
Efteråt kommer vi mejla ut den här presentationen och en länk till inspelning av seminariet om ni känner att ni vill titta på det igen och lyssna på alla goa skämt vi har dragit. Och som sagt, bollplank, om ni är intresserade får ni jättegärna bara skicka ett mejl till mig eller Karin så sätter vi en tid för ett möte. Så tack snälla Karin, Daniel, Edin och alla som ställde upp och lyssnade den här morgonen. Jag hoppas ni får en fin torsdag. Ha det bra allihop. Hej då allihopa. Hej då. Hej då.